Varmt välkomna till debatt i Lund här på Akademiska föreningen. Lunds universitet och den samhällsvetenskapliga fakulteten står värd för den här debatten. Det är 19:e gången vi träffas på det här sättet. Vi är i Café Aten, Akademiska föreningen som sagt. Och jag ska säga direkt att om ni hör något i luften som surrar så är det sannolikt studenter. Det är karnevalsår här i Lund i år och det är en gigantisk bal i flera lokaler här på Akademiska föreningen ikväll. Så bara om ni vet om ni hör något i bakgrunden så är det inte några stora klimatdemonstrationer utan sannolikt bara festande studenter. Varmt välkomna hit som sagt, inte minst ni som tittar på sydsvenskan.se. Mitt namn är Andreas Ekström, jag är journalist på Sagda tidning men ikväll alltså programledare här för debatt i Lund. Vi ska prata om en rykande aktuell sak, nämligen FN:s klimatrapport som i allt väsentligt blev offentlig i måndags. Vi har en fantastisk panel här hos oss idag som ska hjälpa oss med att förstå den, diskutera den och se om vi kan hitta ett förhållningssätt som gör att vi står ut och kanske kan rädda planeten på samma gång. Jag vill presentera för er allra längst bort har vi Markku Rummukainen som är professor i klimatologi i Lund, en av huvudförfattarna bakom FN:s klimatpanelsrapport, den som heter Climate Change 2013, The Physical Science Basis. Varmt välkommen hit. Vi har vid hans sida Anders Turesson från regeringskansliet, tidigare med uppgiften som svensk chefsförhandlare i klimatfrågor, också författare till en bok om detta. Varmt välkommen. Fältbiologernas vice ordförande till lika årets miljöhjälte 2012 heter Alva Snis Sigtryggsson och är också här. Välkommen hit. Jag ska säga att Alva var Sveriges ungdomsorganisationers representant vid klimatförhandlingarna i Rio också. Sist men inte minst, professorn i geografi här från Lund, Lennart Olsson, en av författarna till klimatförändringsrapporten 2014. Varmt välkommen du också. Så som ni förstår så är det en synnerligen sakkunnigt gäng som vi har här. Jag skulle vilja börja nu direkt eftersom den här rapporten är så ny, så färsk. Det är många av oss som har hunnit titta lite grann men jag tror att den stora majoriteten av människorna har inte läst den, sett den än. Markku, vad är det absolut viktigaste vi får veta i den nya rapporten? Vi får bekräftat det vi redan egentligen visste ett par år sedan att klimatet förändras, det är vi som ligger bakom klimatets förändring. Och det är vi som kommer att påverkas. Men också att vi kan påverka hur det kommer att bli. Det är de stora slängarna. Mm. Jag har läst ganska mycket reaktioner på av olika slag. Alltså, folk börjar bli lite skräckslagna närmast. Finns det skäl att vara rädd? Ja, man ska vara medveten om vad frågan gäller. Att det är en väldigt, väldigt viktig fråga. Sen tror jag personligen inte att det är värt... Eller att det ger någonting att vara rädd, därför att då kan vi också bli förlamade och kanske slår ifrån oss. Mm. Vi ska återvända till så att säga hur vi ska förhålla oss som människor till detta. Jag skulle också från Lennart Olsson vilja höra din reflektion kring den nya rapporten som du i högsta grad har varit inblandad i. Vad är det viktigaste vi lär oss av den? Alltså det är väl ungefär som Markku säger, men det där med att vara rädd, jag tror inte vi ska vara rädd, då blir vi förlamade. Vi ska bli förbannade istället. Att detta sker utan att vi har en liksom kraftig reaktion mot det. Det tycker jag är rätt reaktion. Mm. Anders, jag har läst en artikel som du har skrivit i tidningen ETC där du har listat 7 saker som vi behöver nu. 7 stycken konkreta åtgärder som vi genast måste vidta för att lösa den här frågan. Berätta någonting om dem. Ja, alltså vi måste ju, det är så här med klimatfrågan att den måste lösas på alla nivåer. Det är någonting som vi måste komma ihåg. Va? Så vi behöver till att börja med en internationell överenskommelse. Det är det som är så svårt naturligtvis att uppnå. Men det är nödvändigt för att arbetet ska vara effektivt i sin helhet. Men vi måste också kunna agera nationellt och vi behöver agera lokalt. Det är alltså en fråga som måste hanteras på alla nivåer och det samtidigt. Och det gör den här frågan kanske extra dimensionsrik skulle jag vilja säga. Och alla de där nivåerna hänger ihop samtidigt. Så det behövs med andra ord ett internationellt arbete där man lyckas slå fast gemensamma men också ambitiösa mål. Gemensamma mål är alltid möjligt att nå men att samtidigt få dem ambitiösa. Det är ju det som är den stora utmaningen här. Och sen måste de då, ska vi säga, brytas ner på till exempel EU-nivån.
vi måste ta om hand, ska vi säga, ambitionerna på EU-nivån och översätta den här i europeisk politik. Sedan handlar det naturligtvis för Sverige. Och här är ju frågan också vikten för Sverige och för EU att gå före, att våga gå före. Därför att EU har ju en central roll i det här arbetet. Och vi som medborgare i EU, jag menar vi står ju inför ett parlamentsval bland annat, tycker jag ska komma ihåg detta, att EU är en central spelare i det internationella samarbetet på klimatområdet. Också en kraftfull spelare? Jag skulle vilja säga att det är den spelare som driver förhandlingarna. Det är den spelare, av de tyngre spelarna skulle jag vilja säga, som vill någonting. Och i och med att EU är stort och i och med att EU i den här frågan specifikt har lyckats någorlunda hålla ihop i alla fall fram till nu. Vi hoppas att det ska gälla också i framtiden. Men om vi ser bakåt, under den tid som jag också kan överblicka med min erfarenhet, så har ju EU faktiskt på ett ganska unikt sätt kunnat hålla samman i klimatfrågan. Och det har gett EU en särskild styrka på det området. Och det intressanta är att klimatområdet är kanske ett av de få områden inom den internationella politiken där EU har kunnat agera någorlunda samfällt och därmed också demonstrerat en viss styrka och faktiskt kunnat påverka utvecklingen. Och jag vet ju, inte minst från erfarenheterna 2001 när vi var i ordförandeskapsställning och när George Bush intog Vita huset, att hade det inte varit för EU den gången och att EU kunde hålla ihop, så hade ju hela det internationella klimatarbetet kollapsat. Fotbollsanalogin här, så är det ju knappast elitfotboll vi sysslar med, utan det är ju snarare en kort match, tycker jag, om du säger att EU är den ledande spelaren. Alltså, det är ju inte avancerad liga. Sen kan man ju naturligtvis värdera. Nej, det är ju riktigt. Jag menar, men EU är dock den spelare som mer än någon annan vill ha en internationell överenskommelse. Ja. Och sen är det självklart, som du säger, att vi kan ha olika uppfattningar om huruvida EU har kunnat uppträda tillräckligt ambitiöst. Det är lätt att vara bäst. Ja, och det är ändå så att EU dessutom är 28 medlemsstater. Ja. Nu skulle jag vilja höra från Alva. Du har tagit del av det nya. Du har hört de här reflektionerna både av innehållet och politiken. Vad tänker du? Jag håller ju såklart med om att det är ju en slags blandning mellan panik och ilska som drabbar en när man läser den här rapporten. Och det är någon slags, det börjar ju i paniken över när man läser alla konsekvenser och framförallt också när man läser det som kanske också är lite nytt för den här rapporten, det vill säga de mer samhälleliga humanitära effekterna, det vill säga flyktingströmmar och konflikter och så vidare, att vi verkligen ser att det här är ju en fråga mitt i storpolitiken och så otroligt, vad ska jag säga, det som hela samhället kommer baseras på och som kommer påverka de stora konflikter vi kommer se i världen. Men sen kommer ju också en enorm ilska över att vi vet att på det här så är det då meningen att politiken ska följa. Vi ser liksom Ban Ki-moons möte nu i september och sen kommer de påföljande COP-mötena och samtidigt så ser vi nu att till exempel att EU har skjutit upp beslutet till efter Ban Ki-moons möte vad gäller deras energi- och klimatpolitiska ramverk. Så att vi ser ju den enorma politiska segheten samtidigt som de här alarmerande scenarierna bara målas upp. Så att det är en enorm ilska som växer av det här gapet mellan politiken och forskningen. Jag skulle höra, Marco, nu är det ju så att vi har ju väldigt mycket forskning om detta idag. Vi har forskat om detta ganska länge, väldigt många olika forskargrupper har gjort det. Men man kan ju alltid lära sig mer. Och då undrar jag från ditt perspektiv, vilken sorts kunskap saknar vi idag? Vad skulle du vilja att vi forskade mer på? Alltså när det gäller att ta beslut i klimatfrågan så menar jag att vi har tillräckligt mycket underlag att ta många beslut och fortsätta att öka klimatarbetet och allt det där, liksom att det bör liksom vara klart. Sen givetvis ger ytterligare forskning mer kunskap. Vi kan liksom fortsätta titta om, vi tar den naturvetenskapliga molnens roll i klimatsystemet och klimatåterkopplingar och klimatkänsligheten och allt det där. Vi kan fortsätta forska att hur det blir med kolsänkor. Hur mycket koldioxid som hamnar i ekosystem på land och världshavet när det blir varmare. Det finns mycket man kan forska om klimateffekter, att försöka spana in att hur stora blir skördeförlusterna vid olika stora klimateffekter. Och vi kan försöka också liksom lära oss mer att hur nära är vi
stora och oåterkalleliga förändringar i vissa delar av klimatsystemet när det blir allt varmare. Och om vi då rör oss lite närmare samhällsvetenskapen som geograf då Lennart, då ser vi genast också de här samhälleliga implikationerna. De där är du lite närmare. Jag kan ibland undra, saknar ni sällskap av dugliga statsvetare i den här forskningen? Eller klarar man sig med att bara så att säga, strikt forska på klimatet? Alva var ju inne på vilka samhälleliga konsekvenser som möjligen väntar. Mm. Alltså jag tror det finns ett ganska allmänt problem att, och nu generaliserar jag, det finns alltid någon som blir förbannad, men ilska är ju bra, den kan liksom mobilisera något bra. Men generellt så tycker jag det så att naturvetarna generellt, de inser problemet, allvaret i frågan, men de är fullständigt naiva när det gäller hur samhället fungerar och hur samhället ska kunna ta hand om det här problemet. Samhällsvetarna å andra sidan, de vet hur samhället fungerar och förändringsprocesser, hur de fungerar. Men de saknar den här känslan av så att säga, på engelska ska jag säga urgency, vad säger jag på svenska? Allvar. Allvar, de inser inte allvaret i frågan. Så det är därför vi måste ha, vi kan inte så att säga, ha den ena eller andra, utan vi måste liksom i gränsskiktet här, det är det här vi måste arbeta, tror jag. Men är det så, Anders, är det så att politiska världen inte fullt ut begriper hur allvarligt läget är? Jo, alltså jag tror att många politiker i alla fall förstår mer än väl hur allvarligt läget är, men det är ju stora omställningar som krävs i samhället. Det är svåra beslut som krävs. Många så, gånger som vadå? Vad är det som är så svårt? Ja, alltså ska vi minska våra utsläpp under de närmaste 40 åren med 80-90% så kommer det ju att innebära ganska stora förändringar av hur vi transporterar oss till exempel till samhället, hur vi bor och nästan varje aspekt av våra liv kommer att påverkas av det. Men då brukar jag samtidigt, jag vill gärna lägga till en liten grej där, för det låter ju så oerhört dramatiskt detta att vårt samhälle måste förändras i grunden. Jag kommer att säga att under de närmaste 40 åren så kommer vårt samhälle att förändras i grunden oavsett vad vi gör. Vi kommer inte att leva i samma samhälle om 40 år. Vad det nu handlar om är att styra denna utveckling så att vi åstadkommer ett samhälle som är hållbart. Och det innefattar bland annat en minskning av utsläppen av växthusgaser med 80-90%. Men i själva verket är nog inte denna omställning så oerhört dramatisk jämfört med den som vi i alla fall kommer att få anpassa oss till. Så det låter så dramatiskt detta, men jag vill gärna avdramatisera det, för jag har en känsla av att många människor blir förlamade av bara vetskapen eller bara budskapet att vi måste förändra oss i grunden. Ingenting av det vi gör idag kommer att funka i framtiden. Jag tror att, och jag tycker också att det här är ganska väl visat, men det här samhällsvetarna och ekonomerna kommer in och har en väldigt viktig uppgift, att beskriva att det här faktiskt är möjligt. Det tycker jag är det absolut viktigaste budskapet idag. Det är faktiskt möjligt att transformera samhället på det här viset utan att, ska vi säga, hamna i någon slags fattigdomsträsk eller någonting sånt där. Det ska vi komma tillbaka till. Jag vill bara snabbt släppa in Marco där också. Jag liksom vill bara först säga liksom att jag håller helt med Anders att status quo, att samhället skulle fortsätta vara som det idag, skulle vara något alternativ inte. Men vad jag verkligen vill säga att utöver naturvetare och samhällsvetare är att det vi saknar, tror jag, i klimatforskningen är humanister. Alltså vi måste förstå hur människan fungerar som individ, som grupp, de andra som inte är just jag eller du. Hur de fungerar. Men då har jag en fråga som tangerar humanismen som jag vill ställa till dig. Forskning innehåller alltid ett moment av osäkerhet. Det är naturligt, det ingår. Vi människor tycks kräva väldigt mycket visshet av er klimatforskare. Om man jämför med vad vi går med när ekonomer forskar, och tillåter vi en helt annan typ av ovisshet. Varför är det så? Ja, det är en bra fråga. Liksom, att forskningen innehåller alltid osäkerhet, men alltså livet innehåller alltid osäkerhet. Liksom, att, vi vet inte vad som kommer att hända när vi går ut genom dörren idag. Och det är inte någonting vi spenderar så mycket tid på. Då. Jag har ibland funderat på detta, och en möjlig förklaring är att för naturvetare sysslar med siffror. Om man sysslar med siffror så kanske det finns en förväntning att om man kan ge en siffra så måste man kunna ge en exakt siffra. Istället för ett siffror eller liksom ett intervall av siffror, eller man säger liksom att jag har en siffra men den är lite osäker. Och det är kanske där liksom att det man förväntar sig av naturvetenskap och vad naturvetenskapen kan leverera. Ja, alltså jag vill göra en jämförelse mellan
hur vi tänker inom medicinsk vetenskap och klimatforskning. För att nu i Yokohama när vi hade det här mötet där vi slutförde den här rapporten, så pratade jag rätt mycket med han som är huvudfattare till kapitlet om hälsofrågor. Och han sa det att jag som epidemiolog har inga som helst problem att acceptera kopplingen mellan rökning och lungcancer. Men med det resonemang som naturvetarna nu försöker att göra kopplingen mellan förändringar i naturen och klimatförändringar. Med det resonemanget så skulle de inte kunna göra kopplingen mellan lungcancer och rökning. Därför att man ställer, forskarna själva ställer egentligen för höga krav på, det finns nästan en slags statistikfetischism inom så att säga, den naturvetenskapen som håller på med så att säga, klimat, naturvetenskaplig klimatforskning. Men som aktivist då, Alva, vad tänker du när du hör det här? Är inte det väldigt märkligt att vi reagerar så defensivt på vad som kan betraktas som tämligen väl vederlagt vetenskapligt? Du menar som individer? Ja, eller som? Ja. Jag tycker egentligen inte att det är så fruktansvärt konstigt. För vi är inne lite grann på det vad det gäller politiken och hur man, att styra kontra att inte styra, att behöva omställa för att vi inte ska bli omställa på ett annat sätt och så vidare. Och det är väl lite det här som är problemet, att även om vi blir matade med den här typen av fakta, nu har det ändå varit ganska mycket media kring den här nya rapporten, vilket är väldigt positivt, så motsvaras inte, det får liksom ingen återkoppling i hur politiken beskriver det här, utan när man tittar på exempelvis en partiledardebatt, om man var helt nollställd så skulle man inte gissa att den här frågan som kallas miljöfrågan är, eller klimatfrågan är vår tids största ödesfråga, utan det behandlas ju inte som det helt enkelt. Så det är samma allvar och samma modiga politik förmedlas ju inte. Det är inte som att vi har en regering eller politiker som står och säger att ja, nej, men det här är en väldigt svår fråga, men vi ska ta oss igenom det tillsammans och därför ska vi göra så här. Det är inte den typen av modig retorik eller modig politik i handling som vi ser, och därför så har jag full förståelse för att man inte riktigt på riktigt tar in allvaret i det. Men då undrar jag, Anders, du var inne på det lite grann förut. Finns det alltså en falsk motsättning? Man tänker sig, du var inne på det här, får vi en fattig värld då om vi måste strypa våra utsläpp? Är det en falsk motsättning detta mellan ekonomisk tillväxt eller ekonomiskt sunt samhälle och ett ekologiskt hållbart samhälle? För det är ju som att idag i debatten att vi sätter dem lite grann emot, va? Ja, alltså det är en falsk motsättning på det viset att om vi ska ha någon framtid överhuvudtaget så måste vi ju lyckas att förena välfärd, ekonomisk utveckling, social utveckling med bevarandet av vår miljö, inklusive då naturligtvis hejdandet av klimatförändringarna. Men här blir det är någonting vi kan åstadkomma. Vi kan naturligtvis hantera det som en motsättning, men den stora uppgiften för oss, för vår generation, är ju att försöka få de här sakerna att gå ihop. De kan naturligtvis enskildheter, du kan alltid hitta enskilda fall när det finns motsättningar, men på det stora hela så måste det gå ihop, därför att vad det här handlar om i stor utsträckning är ju att få de verkligt stora tillväxtländerna att anamma det här. Det handlar ju inte bara om EU. EU svarar för 10% av utsläppen och Sverige svarar för naturligtvis en väldigt liten del av utsläppen. Men det viktiga är ju vad som sker, ja, naturligtvis är 10% inte försumbart, men trots allt. Vad som händer i Kina, Indien, Ryssland, USA och ett antal andra länder är naturligtvis helt avgörande för att vi ska lyckas. Men det här är länder som bara kommer köpa det här om de samtidigt tror att det går att åstadkomma ekonomisk tillväxt och sådana saker. Att de kan åstadkomma den fattigdomsbekämpning de prioriterar och så vidare. Men jag undrar lite grann över om det här blir möjligt. Vad ni efterfrågar här allihop, explicit eller implicit, är ju på något sätt statliga ingripanden eller överstatliga ingripanden, lagar, regler och så vidare. Någonstans så låter det som att det här skulle kunna komma i konflikt med traditionella, ska vi säga, liberala värden av etableringsfrihet och äganderätt och en rimlig beskattning och alla såna här saker. Kan man komma runt det? Alltså det kan inte bara handla om statliga åtgärder, liksom att top-down-grejer, liksom att det funkar inte. Liksom, samtidigt är det ju självklart att det inte kommer att funka utan statliga åtgärder och avtal mellan olika länder och så vidare och så vidare. Det är en fråga som engagerar alla. Det är den privata sfären, det är den offentliga sfären, det är individen och så vidare. Att det funkar inte annars.
En annan sak, liksom detta med ekonomi och ekologi, att en svårighet här är att vi inte mäter ekonomi och ekologi på samma sätt, eller inte på jämförbara sätt. Att vi kan ju räkna med kronor och ören, eller euros, eller dollars, eller rubel, liksom att ekonomin. Men vi kan inte liksom räkna samma för ekologin. Så vi kan inte jämföra vad det kostar, vad vi förlorar, vad vi borde satsa för att trycka det ena. Det är olika valutor helt enkelt. Det är olika valutor. Liksom, där kommer just liksom att varför liksom det blir svårt att om vi tänker som vi alltid har tänkt. Att vi räknar liksom med kronor och ören och sen försöka ta beslut utifrån det. Liksom, det funkar inte. Men Lennart, nog borde argumenten, om man vänder på det och säger så här, en havererad ekologi kommer bli fruktansvärt dyrt. Är det ett argument framåt? Att hävda att det är ekonomiskt smart att satsa på ett ekologiskt samhälle? Alltså vi ska inte upphöja så att säga, ekonomin till vår tids religion. Nej, det har andra gjort, tror jag. Ja, alltså, snarare ska vi så att säga, tänka på andra värden. Det är intressant det här med fattigdomsfrågan du ställde. Det finns en engelsk geograf som har tittat på olika välbefinnande index. Och han kommit fram till att 1959... Då hade vi toppen på alla möjliga flera välbefinnande index för skandinaviska länder de toppar alltså 1959. Och då är det ekonomiskt självbestämmande och då hälsa. Var vi ju enligt ekonomernas sätt att säga så var vi mycket fattiga 1950-59, men tydligen hade vi större totalt välbefinnande i Sverige 59 än vad vi har. Och då pratar man i termer av hälsa, eller vad är det man mäter? Hälsa, han pratar om det man kallar för socialt kapital, alltså så att säga, föreningsverksamhet, sociala nätverk och liknande. Pratar om kriminaliteten som var lägre, antal personer som är sjukskrivna, långtidssjukskrivna. Ja, massor av olika mått på välbefinnande. Och ja, sen dess har det gått ut för. Men ekonomiskt sett så har det ju gått uppåt. Men det är väl det vi måste komma ifrån, att vi kan inte... Ja, men det är en teologisk revolution vi behöver där ekonomin inte längre ska vara Gud. Det är social revolution. Anders, din företrädare, Bo Källén, talade om häromdagen. Han var Sveriges chefsförhandlare i miljöfrågor innan du var det. Han uttryckte det väl så här, att det finns en liten känsla av att läsa Faust, alltså vi har sålt vår själ inte till djävulen men till de fossila bränslena. Och då kommer man tillbaka till det här, man talar nästan alltid om det som det enskilt största huvudproblemet. Vi bränner olja, vi bränner kol och så vidare. Och då blir nästa fråga väldigt naturlig. Är det inte då en kraftfull grön skatteväxling vi behöver här? En kraftfull beskattning på olja och kol? Skulle inte det lösa större delen av det här problemet? Jag tror, och nu tror jag att jag lutar mig mot nationalekonomerna väldigt tungt, att man kan lösa det här problemet med, om det inte funnits några tak för hur högt vi kunde sätta den avgiften eller skatten eller vad vi nu kallar den för, och om vi dessutom kunde göra det internationellt, så skulle det vara svaret ja. Och se till att det inte finns några kryphål. Och så får det ingår naturligtvis. Det får inte finnas några kryphål, utan en kraftfull internationell, man kanske kan ha vissa, ska vi säga, skillnader mellan olika ländergrupper till exempel. Man kanske inte behöver belasta de allra fattigaste länderna, men i princip. Men du är en mycket erfaren diplomat. Tala om för oss hur vi ska göra det här då. Ja, hörru du, just därför att jag nu är den här erfarna diplomaten, så säger jag att detta är i nuläget inte särskilt realistiskt. Att vi kommer inte att få denna internationella beskattning. Varför men det? Vi Varför börjar det? Va? Varför ja, det? Därför att de flesta länder inte accepterar det helt enkelt. Det är för belastande. Det är ett sånt här impopulärt beslut. Vi ska komma ihåg att fossila bränslen idag är ju subventionerade i stor utsträckning internationellt. Bara att ta bort de subventioner som redan finns är oerhört svårt i många länder. Så där måste vi börja. Och det pågår ju en intensiv debatt om detta, men dessutom så måste vi börja utveckla system, och det har vi gjort i EU. Eftersom det inte var möjligt att införa en skatt i hela EU, så började vi utveckla ett handelssystem istället. Och så tänkte vi oss att vi skulle skapa en marknad för utsläpp, och vi har också inrättat det. Tyvärr har vi problem just nu, bland annat därför att priset är för lågt. Men i princip är ju det en modell som vi kan tillämpa i EU. Och som vi antagligen också kan exportera i stor utsträckning till i varje fall
de stora utsläppsländerna. Stämmer det här, Alva? Du som var med i Rio, stämmer det här med ditt intryck när du pratade med internationella kollegor? Är det en sån omöjlig grej att uppnå? En omöjlig grej att uppnå... Med en sån kraftfull beskattning av de här? Det där funkar inte, jag har en mikrofon. Jo, det gjorde det, för det var en väldigt tung suck. Ja, det var en väldigt tung suck. Jag fick höra den. Jag skulle säga, ja, det är en del. Samtidigt vill jag också, nu alldeles nyligen så kom det ju en debattartikel från Alliansens partiledare i Sydsvenskan där man just tryckte väldigt hårt på att det inte spelar någon roll vad utsläpp minskas, exempelvis bara de gör någonstans och så vidare. Och det där tycker jag blir väldigt intressant just när man tittar på exempelvis de här utsläppshandelssystemen och så vidare, att man har förlitat sig alldeles för mycket på det, skulle jag säga. Att man egentligen bara har, att man har flyttat runt utsläppen, och Sverige är väldigt måna om att bara räkna exempelvis sina utsläpp innanför gränserna istället för att titta på vad faktiskt vår produktion och konsumtion utomlands faktiskt släpper ut. Så det där är ju en enorm fara, skulle jag säga. Och jag måste också säga att det på något sätt ytterst visar på vilken maktfråga det här är. Att det faktiskt, det är så att kunna titta på, ja, men det här är det som Sverige släpper ut innanför våra gränser. Det har minskat. Det är verkligen någonting som Sverige som ett rikt västland kan säga, utan att samtidigt titta på vad det här får för konsekvenser för människor på andra sidan jorden som lider, redan nu lider otroligt hårt av klimatförändringar. Men detta är väl också något djupt mänskligt, att vi gillar att göra detta till nästan en privat fråga. Jag sopsorterar, alltså hjälper jag den här frågan. Och jag vet att du ogillar det resonemanget. Varför det? Ja, precis. Ja, det är väl en av mina hjärtefrågor, skulle jag vilja säga. Och jag tycker att det har varit en utveckling som har varit väldigt sorglig. Jag vet att jag gillar att citera Lena Ek, som jag tror att det var senaste lördagsintervjun med henne, när hon bland annat tipsade om att inte sätta sina datorer eller andra apparater på standby för att det var dåligt för klimatet och energibesparing och så vidare. Och det blir ju på något sätt, för mig blir det uttrycket för när politiken har blivit sorgligt kraftlös, när en politiker istället för att fixa ordentliga politiska styrmedel och verkligen ha den här modiga styrande politiken väljer att tipsa sina medborgare och på något sätt lägger över ansvaret för vad de kan göra. Och det blir ju så absurt på något vis. Det blir som att säga, ja, men kan inte du som individ, du kan väl ta och släcka ner dina kolkraftverk, och du kan ju ta och sluta bygga dina stora motorvägssatsningar och öka på bilismen. Man hör ju själva att det är de stora strukturerna, och där har vi ju faktiskt förtroendevalda som har ansvar för kommande generationer och miljö, och det gör mig otroligt beklämd att det istället förs politik på det här passiva, lämna över på individsättet. Häromdagen så var det Earth Hour. Släckte du lamporna hemma? Ja, det gjorde jag. Men jag skulle väl säga att det kanske mest var av grupptrycket. Egentligen så tycker jag väl också att det är en väldigt fin gest. Jag tycker att det är en väldigt bra sak, och jag tror att det gör att många får upp ögonen. Men återigen så kan jag bli lite beklämd när exempelvis stora aktörer som jag tycker borde göra mer. Det är lite konstigt när vissa människor släckte lamporna men gick ut med facklor som brände med olja. Det kändes väldigt kontraproduktivt. Du ville komma in här, Lennart. Ja, för jag säger som svar eller kommentar till det du sa här, va? Jag visst håller med, men å andra sidan så får vi inte ha en demokrati där vi på något vis lämnar över initiativet och tror att det är en politisk klass eller en politisk elit som ska sköta, utan vi måste ju ha en demokrati som mobiliserar medborgarna. Och där tycker jag att alltså, idag så mobiliserar vi genom att vi ska välja skola som bäst för våra barn, vi ska välja pensionsförvaltare, vi ska välja elbolag istället. Alltså det är ju en slags missriktad mobilisering utav medborgarna. Om man jämför med, som jag tycker är kanske ett av de stora resultaten som svensk demokrati har lyckats med, det är ju demokratin, alltså arbetsdemokratin under arbetarrörelsen, som var en slags demokratisk process där medborgarna aktiverades, mobiliserades i studiecirklar, aktionsgrupper och så vidare på alla nivåer för att gemensamt åstadkomma någonting. Va? Och det är den typen av, så att säga, demokratisk mobilisering som jag tror vi ska ha, och inte bara vänta på att politikerna ska lösa problemet. Men detta vet ju du också, att det är svårt att samla folk. Eller att lösa det med hjälp av att vi ska få en valfrihet och välja oljebolag eller liknande. Va? Nej, precis. Jag håller verkligen med dig, samtidigt som jag tycker också att den
och det är ju, jag håller ju såklart med dig, med att det är typ det jag håller på med hela dagarna, så att säga. Men och det är ju verkligen den mobilisering som måste till, och det är där vi måste, på något sätt måste kräva den politiska handlingen. Det som jag dock ser som problemet är väl att sådan mobilisering inte riktigt gynnas idag, utan det är snarare kanske mobilisering av medborgare som exempelvis konsumenter, alltså snarare som konsumerande människor än som påverkande människor. Och det är ett stort problem. Jag skulle vilja berätta för er om en liten mätning som Statistiska centralbyrån gjorde 2005 och 2010. Då mätte man vårt förhållande till de här frågorna, till miljöfrågorna och klimatfrågorna, svenska folket. Och man kunde också se då att mellan 2005 och 2010 så var det fler personer som konstaterade ja, vi måste ändra vår livsstil. Vi, mänskligheten, måste ändra vår livsstil. Men det var också fler personer som sa nej, vi måste anpassa oss, det är ingen idé att vi gör någonting. Så insikten ökar, men hoppet minskar. Det är en oerhört svår situation att jobba i politiskt. Ja, men då vill jag gärna återvända till mitt resonemang här. Det är klart att om vi ber en människa till grunden ändra sin livsstil, så är det ganska mycket vi ber om jag uttrycker det milt. Men om man säger att vi har att göra med en process där det handlar med en mycket snabb utveckling av samhället ändå, och det handlar nu om att styra samhällsutvecklingen i en viss riktning, och det finns faktiskt rationella styrmedel att tillgripa här, och det finns en stark medvetenhet hos folk, det finns ett starkt omvandlingstryck som delvis måste komma underifrån, där håller jag verkligen med, då kanske det här inte ter sig så hotfullt. Jag menar, det är viktigt att förklara vad det här handlar om på ett sådant sätt att folk, för att då knyta tillbaks till de inledande resonemangen, å ena sidan inser allvaret, va? Men å andra sidan kan transformera den insikten till aktiv handling och inte bli förlamade. Hur ser du på balansen mellan frivillighet och tvång då? För att få det här att hända? Jag tror att det krävs ganska omfattande demokratiskt fattade beslut. Och sen är det väl en definitionsfråga huruvida det är frivilligt eller inte. Men det krävs alltså reglering. Det krävs reglering och det krävs ekonomiska styrmedel, ja. För att vi vanliga medborgare ska kunna leva det liv som är långsiktigt hållbart. Som gör det möjligt för oss att fatta de beslut vi vill fatta för att kunna leva miljövänligt. Jag är lite inne på, Marco, vi varit inne på, du sa direkt din första svar här nu, det handlar om att det finns en risk att drabbas av uppgivenhet och trötthet. Inte minst när man tänker på de samhälleliga implikationer som vi får lära oss följer av detta. Det finns goda skäl att anta att risken för krig ökar om vår matförsörjning blir sämre på grund av det här till exempel. Den typen av diskussioner, faktiska konkreta diskussioner, hör jag inte så mycket från forskarvärlden. Varför det? Naturvetare kanske inte är den bästa typen av forskare att svara på de frågeställningarna. Det är liksom mycket mer av detta med samhällsvetenskapliga och som Lennart har varit med och skrivit. Men det är ju alltså klart, vilket också kom fram väldigt, väldigt bra i den här senaste delen av rapporten, att det finns starka kopplingar mellan klimatfrågan och de andra stora globala frågor. Det är fattigdomsbekämpning, det är matförsörjning, det är säkerhetsfrågor, alla de stora frågorna, att de går in i varandra. Och det kan ju vara så att vi kanske arbetar med varje fråga för sig lite för mycket och inte alltid tar hänsyn till att det finns kopplingar, det finns synergier, det finns konflikter, men kanske också balansgångar, att vi måste välja mer det ena eller det andra. Mm. Lennart, du skrev häromdagen i Sydsvenskan och uttalat dig på andra håll att vi har ungefär 5 år på oss att vända utvecklingen. Är det verkligen så illa? Ja, om vi ska nå en någorlunda, om man på engelska använder ordet soft landing, så att säga, om vi ska så att säga stabilisera klimatet på en nivå som är någorlunda hanterlig, då är det fruktansvärt bråttom. Och då kanske det är 5 år. Och det finns en väldigt intressant kurva som jag brukar visa när jag undervisar och föredrag, som visar hur utsläppen av koldioxid har ökat över tiden. Och så kan man se olika hack i den här kurvan. Man ser hack för oljekrisen på 70-talet. Och så ser man att det var ett hack när Sovjetunionen kollapsade. Men sen så fortsätter det uppe. Och så finns det ett hack i den här kurvan som är 2004.
Och då ser vi att plötsligt så börjar den här kurvan accelerera mycket snabbare än någon tidigare. Och så frågar publiken, vad hände 2004? Som gjorde att det var, ja, det var inget krig eller något sådär. Jo, det var då det året då vi fick det första bindande avtalet internationellt för att minska utsläppen av växthusgaser. Och jag tror inte det finns några kausala samband. Alltså det var Kyoto-protokollet som trädde i kraft, det var väl februari 2004, va? Och jag tror inte det finns några kausala samband, men det visar en del om ineffektiviteten hos de internationella styrmedel som vi har lyckats få fram hittills. Det här 4-5 år liksom, att jag känner till resonemanget och förstår vad Lennart menar, men det är lite av en förenkling samtidigt då, att jag skulle snarare säga så att ju längre vi väntar med att få utsläppen att kulminera börja minska dem, desto det förändrar utmaningen därefter. Liksom, då måste vi göra det vi borde ha gjort lite snabbare. Det kanske kommer att göra det svårare ekonomiskt, tekniskt och möjligen också acceptansmässigt. Eller så accepterar vi att vi istället för ett visst klimatmål siktar på ett annat klimatmål, vilket givetvis är en förutsättning för klimatanpassning och risken för effekter och så vidare. Men liksom att det är väldigt, väldigt viktigt om vi vill ha eller bädda för den här mjuka landningen, att vad som händer närmaste 4-5 åren. Sen har vi ju fortfarande en chans, men liksom att då är förutsättningarna och chansen liksom att nå det ena eller andra liksom har förändrats. Lennart, i arbetet med den här rapporten, det är ju alltså, det ska sägas tydligt att den här rapporten är ju inte en rapport, utan det är ju en sammanställning av väldigt många rapporter, en sammanställning av det befintliga forskningsläget kan man ju säga förenklat. Ni måste ändå ha bråkat om någonting i de här olika grupperna som bestämde er för vad ni ska presentera. Var fanns det oenigheter? Ja, alltså vi har bråkat väldigt mycket. Det har vi gjort. Men det kanske intressantaste bråket, det var de här 5 sista dagarna när vi ska sammanfatta 2600 sidor på 30 sidor och varje rad ska godkännas av regeringarnas representanter. Och då, det som intressanta som händer där är att forskarna försöker att få den här så absolut vetenskapligt stringent och objektiv som möjligt. Och ju objektivare den blir, desto politiskt mera laddad blir den. Till exempel en av de absolut största stötestenarna, det var när vi hade med en karta som visar hur klimatförändringar har orsakat skogsdöd runt om i världen. Det finns en massa röda prickar där man har vetenskapliga belägg för att här har klimatförändringar orsakat skogsdöd. Och då finns det inga prickar i Afrika. Och det beror ju på att vi har vetenskap, vi har ju uppgift att plocka fram där det finns vetenskapliga belägg bara. Vi kan inte säga någonting där det inte finns vetenskapliga belägg. Och nu är det så att det finns många fler forskare i Nordamerika och Europa, och därför finns det många fler prickar i de här länderna. Och i Afrika finns det betydligt mindre forskning, alltså finns det inte några röda prickar. Och detta blev då fullständigt oacceptabelt för de afrikanska delegaterna att ha med den här kartan. För att det vi säger är då, eller det kan tolkas som att det finns inga problem i Afrika. Så att den här vetenskapliga stringensen, den blev så att säga, ett politiskt sprängstoff kan man säga. Jag pratade med en vän som är forskare häromdagen som berättade om hur ganska många människor i forskarsamhället nu drar sig lite grann för att delta i en del av det offentliga samtalet. Och det tangerar det här som du säger. Det vill säga, en forskare vet att om hen säger detta eller detta så överflyttas det till den politiska begreppsvärlden, där det bara finns ja eller nej, medan forskaren har privilegiet att också säga jag vet inte. Mm. Och om forskarna säger jag vet inte, då kommer du och dina uppdragsgivare att förvandla det till ett ja eller ett nej. Alltså det där glappet är svårt för forskarvärlden. Ja. Sen så tror jag också att vi forskarna har nog viss skuld här när det gäller den här uppgivenheten som vi pratade tidigare, för att vi på något vis har presenterat att det finns 2 möjligheter. Det finns antingen den här 2-gradersvärlden, det vill säga att vi lyckas med någon slags mjuklandning, och det är ett väldigt, väldigt, väldigt stort och svårt problem att nå det. Och sen så, om vi inte lyckas med det, så, ja, så går det åt skogen. Men så är det givetvis inte. Det är ju mycket, mycket bättre att vi lyckas begränsa det till 3 grader än till 4 grader till exempel. Så att det är inte det här svart eller vitt som kanske forskarvärlden ibland har låtit sig misstolkas.
Men samtidigt bättre att begränsa det till 1,5 än 2, exempelvis, om vi återigen tar upp den här mellan politiken och forskningen. Sådär. Marco. Vi naturvetare visar den första delen fyra olika världar som angavs vara exempel av hur det skulle kunna bli. Då. Men det här liksom att det är inte så himla enkelt när man försöker jämföra hur en forskare tänker, hur en beslutsfattare tänker och vad som är relevant. Att från den första rapporten eller från en diskussion i den här avslutande veckan. Forskarna har liksom skrivit om vad vet vi om nederbördsförändringar, trender i världen. Och man hade en information och man hade en karta som visade norra hemisfären. Och samma sak. Länderna i södra hemisfären frågade liksom, varför visade inte södra hemisfären? Folk säger att vi har inga data. Vi har inga data som går att användas för att beräkna trender. Och därför visade vi inte den. Men länderna i södra hemisfären vill att det syns att det inte finns data. Och därmed skriver man liksom i texten att man kan inte göra samma jämförelse för södra hemisfären därför att det saknas. Men här är det också väldigt lätt. Då kommer man ju tänka på det gamla talesättet att vägen till helvetet är kantat med goda intentioner. Här finns ju direkt en risk för att man förbättrar lite. Här finns ju en direkt, ni har ett så otroligt ädelt syfte. Någonstans måste det finnas en risk att ni drabbas av alarmism. Är det så? Nej, jag skulle säga liksom att det budskapet som kommer ut från, eller via IPC till exempel, att det är snarare balanserat än alarmistiskt eller något annat sätt vinklat. Det är ändå liksom så många personer som arbetar, man utgår från så mycket olika underlag. Man redovisar där vi har kunskap, man redovisar där vi har osäkerheter. Att det är ju väldigt svårt att vinkla till ett alarmistiskt budskap om man liksom tittar på den underliggande forskningen. Nej, alltså jag tycker verkligen inte man ägnar sig åt alarmism med tanke på att man helt utelämnar de värsta tänkbara scenarierna i resonemangen. Så egentligen så är IPCCs rapporter rätt egendomliga mot bakgrund av detta. Man beskriver noga de scenarier som är mest troliga utifrån vissa förutsättningar. Men man beskriver inte vad som skulle kunna hända om vi så att säga drar ut sannolikhetskurvan mot sina ytterligheter. Lennart, stämmer det? Ja, alltså jag tycker ju snarare att problemet är att man inte vågar vara... Alltså man är rädd för att bli beskylld för att vara alarmist. Om man tittar på den förra rapporten som kom 2007 så var man väldigt konservativ när det gäller framtida havsnivåhöjningar. Och det var ju en rätt stor kritik mot rapporten att man helt enkelt var för konservativ där. Och det blev ju väldigt snabbt reviderat i vetenskapligt. Men om man läser tidningarna och lite debattsajter och så här så kan man kanske lätt få intrycket av att det är lite folk som tycker lite olika om det här. Att vetenskapssamhället står lite delat. Vad är din syn på det? Ja, men det är det som är det fina med IPCC, att det är en assessment. Det är liksom en bedömning av hela spektrumet utav forskning. Det vill säga, då kapar man ytterligheterna för att man försöker hitta vad är så att säga, vad är vi säkra på? Vad har vi den säkraste så att säga, man kapar så att säga ytterligheterna på bägge sidor. Va? Vad har vi för underlag i siffror? Hur mycket forskning pratar vi om? Hur många projekt, hur mycket forskare, hur många länder? Har du några sådana siffror? Jag gjorde överskatts en beräkning på hur många överslagsberäkning heter det. På hur många referenser, vill säga hur många artiklar som ligger till grund för den här senaste rapporten. Och ska se här, vi har 20 till 30 000 artiklar. Publicerade vetenskapliga artiklar. Just det, är alltså genomgångna och lästa och granskade. Och det är rätt mycket. Alltså den siffran som jag såg tror att den stämmer liksom att i den första delen som man refererar direkt till 9 000 artiklar. Och den tvåan kan vara 12 000 eller det var, men det var alltid så att man läser ju betydligt flera för att liksom verkligen bilda sig i den här uppfattningen. Uppfattningen av liksom var forskningen står. Alltså det är viktigt att understryka, tycker jag, att det här är ett mycket, mycket stort forskningsområde. Kanske ett av de största i själva verket. Och det är internationellt. Det är både Europa, det är Nordamerika, det är andra delar av världen. Så det är en mycket omfattande forskning och den har bedrivits nu i tre decennier med allt mer förfinade redskap naturligtvis. Och budskapen som har kommit ifrån denna forskning har ju varit konsistenta, så att säga. Det är väldigt intressant. Det är samma budskap på det stora hela taget med nyanser som kommer ifrån forskarna. Det är bara det att det blir allt mer väl underbyggt av naturliga skäl för varje gång.
Så, märks det då, Alva, men som aktivist? Tycker du att du har bättre eldunderstöd i ditt arbete kontinuerligt? Ja, absolut. Det skulle jag väl säga. Framförallt skulle jag väl säga att det har blivit... Det är väl både och, skulle jag väl säga. Så på sätt och vis har det blivit fler och fler som pratar om det. Det är kanske framförallt det, för jag skulle väl inte säga att det... Alltså när man försöker övertyga kanske gemene man eller mobilisera så är det ju relativt sällan som man behöver langa fram den senaste IPCC-rapporten och säga man har inte läst det här. Utan det handlar väl snarare om vilken grund man har i den allmänna debatten, vad man har sett den här frågan någonstans runt omkring sig. Och där skulle jag säga att det har gått väldigt mycket upp och ner. Exempelvis så skulle jag säga att det egentligen var ganska mycket mer kring exempelvis i upptakten mot Köpenhamn. Exempelvis. Där var det ju någon slags enorm urladdning och sen så har det ju under många år gått neråt, skulle jag säga. Och nu är det kanske lite på väg uppåt igen. Det var väl en reaktion på att Köpenhamn uppfattades som ett misslyckande. Jag vet inte hur stor utsträckning det var det, men det uppfattades ju verkligen så. Jo, men det var det ju så. Jo, men absolut. Det var ju en legitim reaktion så, kanske framförallt från, vad ska jag säga, gemene man. Sen så var det väl inte alls en legitim reaktion från exempelvis media och så vidare att man på något sätt, bara för att den politiska processen eller förhandlingsprocessen någonstans misslyckades så slutade man rapportera. Det var väl verkligen inte någon bra journalistisk så här, reaktion på det, men det var ju det som hände i princip. Så att det betyder ju väldigt mycket. Men, när vi nu har etablerat de här sakerna så ska jag faktiskt be att få välkomna en annan gäst upp på scenen. Vi har en här i Lund, en forskare som är ganska nydisputerad med en avhandling i filosofiämnet. Han heter Erik Brandstedt. Och jag skulle vilja att han tog ett kliv fram till mig. En applåd för Erik som är här. Så får du den här mikrofonen, så får du hålla den mot hakan. Erik, helt kort. Du är alltså filosof och du har skrivit en avhandling som tangerar klimatfrågan. Berätta. Det stämmer. Min avhandling som disputerade på höstas då heter The Construction of a Sustainable Development in Times of Climate Change. Och bakgrunden till min avhandling är, kan man säga, dels det här som vi har pratat om här, vi känner till klimatproblemet, vi känner till att det är djupt skadligt och vi känner också till att det finns en inbyggd orättvisa i det att vi drar fördel av de här utsläppen och skjuter kostnaderna på framtiden och ofta på fattigare människor. Samtidigt så är det så att de som pratar och engagerade människor i den här frågan, aktivister, intresseorganisationer eller moralfilosofer för den delen, deras sätt att presentera den här orättvisan eller de här skadorna är, så det finns ett stort glapp mellan det och den politiska verkligheten. Så det är väl på något sätt utgångspunkten för min avhandling. Och det jag försöker argumentera för är att utifrån en klassisk princip inom moralfilosofin bör implicera kan. För att vi ska kunna anses oss vara moraliskt skyldiga så måste det vara möjligt för oss att göra det. Så det här gapet kan inte vara så avgrundsdjupt. Vi måste försöka förankra de här skyldigheterna i vad som faktiskt är möjligt. Mm. Men då undrar jag, måste jag ställa samma fråga till dig som vi varit inne på här tidigare. Om vi nu ska göra verklighet av det här som du beskriver, hur ska vi klara det ur ett mänskligt perspektiv utan att drabbas av den stora apatin? Alltså, vad kan vi hitta för stöd i filosofin för att klara det? Jag tror det finns en hel del att göra. Jag tror till och med att det kan vara en del av de skyldigheter vi har i förhållande till klimatfrågan. Att skapa möjligheter för att hantera det här problemet på eller mobilisera handlingskraft. Vi kan ha skyldighet att mobilisera handlingskraft kanske. Det kan till exempel handla om att angripa de här psykologiska barriärerna som en del har pratat om här. Hur vi ser på den här typen av abstrakta, i någon mån osäkra och avlägsna problem. Hur kan vi hantera sådant som ändliga människor? Det kan handla om att vi kanske skapa på något sätt kontexter där vi åskådliggör konflikterna, de värden som står i konflikt här. Försöka på något sätt dela upp problemet i mindre delproblem som är mer hanterliga. Och ibland har jag funderat på varför tanken på hela mänsklighetens död tycks vara tyngre för oss än tanken på vår egen personliga död. Alltså det är så att frågan blir omfattar inte handlar den som mitt eget liv utan om planetens. Det är tyngre. Varför drabbar det oss tyngre, tror du?
vi står kanske inte alltid oss själva närmast, det var jag får efter. Ja, nej, visst, så kanske det är. Men jag tror att, jag har inget bra svar på den frågan, men jag tror att det finns en poäng att inte kanske fokusera så mycket på de här vasta katastrofscenarierna där mänskliga arten riskerar att dö ut kanske, eller vi kan ha temperaturökning på plus 6 grader, utan det kanske istället fokusera på mindre abstrakta problem som är mer hanterbara utifrån våra begränsade moraliska förmågor. Mm. Och sen, nu är det moralfilosofi som är ditt ämne. Då finns det bör och då finns det kan, men det finns också ett element av skuld. Vi måste också förhålla oss till att vi har gjort fel ganska länge. Hur gör man det? Alltså det beror på lite vilken typ av plikt eller skyldighet är som vi bryter mot. När det gäller vissa plikter och skyldigheter så verkar det rimligt att vi ska straffas genom att kanske låsas in i fängelse eller något liknande. När det gäller andra typer av plikter och skyldigheter så kanske det finns andra straff som är mer lämpliga. Och just de här typen av plikter och skyldigheter som vi kan ha i den här frågan som individer, så tror jag kanske att en lämplig sanktion skulle kunna vara skam, till exempel. Att det finns skäl att individer som känner till det här problemet men väljer att fortsätta leva sitt liv som de gjort tidigare, det finns skäl att skämmas någon mån för det. Tack så mycket, Erik. Tack så mycket för det inpasset. Jag vet att Erik kommer vara kvar här precis som resten av panelen efteråt, så hugg honom om ni vill diskutera er eventuella skuld i det här, er eventuella skam. Jag tycker att det är väl värt att fundera på och få med den aspekten också. Reflektioner från panelen när ni hör Erik Brandstedt? Det här går också lite tillbaka till vad du har diskuterat tidigare. Liksom, ska vi vara uppskrämda? Liksom, att hur ska vi göra? Men att jag tror att vad det hela handlar om, vad vi måste ta ställning till, är att vi har val och vi har alternativ. Vi kan skåda hur världen blir om vi gör si eller om vi gör så. Forskarna lägger fram kunskap eller berättelser att vi kan gå till hållet eller åt det hållet. Då blir det så, då blir det så. Och då kan vi ju tänka, okay, vi kan ju måla fram det värsta som är tänkbart, eller ja, till och med som är värre än det värsta tänkbara, eller det som är det bästa vi kan åstadkomma. Och enligt min mening, vi kan förhålla oss till de båda två. Det värsta kanske ska motivera oss att göra saker och ting. Och det bästa ger oss en vision eller en målbild. Hit kan vi nå om vi gör någonting. Och i verkligheten vi kanske hamnar någonstans däremellan. Men vi kan ändå utgå från båda. Lennart? Alltså det där med, intressant med skam, för att jag tror inte att skam fungerar lika bra i alla samhällen. Skam var väldigt viktigt i många förmoderna samhällen med väldigt, väldigt täta sociala band. Det var ofta det sättet som man straffade brottslingar, att de fick offentligt skämmas. Men titta på Volvos bolagsstämma som var igår eller förrgår. Det verkar inte som en skam biter på vad heter han, Svanberg. Ja, just det. Som vill ha 1 miljon extra i vinst trots att Volvo samtidigt gör den största nedskärningen i sin historia. Va? Så att skam funkar inte i vårt samhälle. I alla fall inte bland alla individer. Jag tänkte just det. Skam fungerar gentemot en del individer, ja, men inte gentemot andra. Jag tror att skam kräver alltså en form av så att säga, socialt nätverk, social kod som delas, ja, mellan. Jag tror att du skulle kunna utsträcka det där att skam fungerar gentemot vissa länder och inte gentemot andra länder. En del kan man utsätta för ett opinionstryck, andra är helt oemottagliga för, ska vi säga, en allmän världsopinion och sådana saker. Så det här har ju ett jättestort dilemma, så då kan man ju verkligen fråga sig om det här skulle vara effektivt. Och jag tror inte det, även om det naturligtvis kan vara bra om människor ibland kan känna lite dåligt samvete. Så där, va? Men faktum är att de flesta människor har ju byggt upp det här samhället på det viset som det ser ut med dess beroende av fossila bränslen i tron att de gör någonting gott. Det ska vi komma ihåg. Och det gäller Sverige och det gäller USA i en högre grad. Ja, det handlar inte om någon allmän mänsklig ondska vi möter här. Utan det är så att vi har förstått med tiden
att det här är ohållbart. Och nu måste vi göra någonting åt det. Det kräver politiska beslut, det kräver också individuellt engagemang. Och i demokratier innebär det ju dessutom att vi som medborgare måste aktivera oss för att göra vissa typer av beslut politiskt möjliga. Så det är ju den uppgiften vi har. Men att liksom gå tillbaka och prata om skam. Men det här är alltså ett diskussionsämne ju, som ni vet i de internationella förhandlingarna. Där, ju där det historiska ansvaret spelar en väldigt stor roll i vissa typer av diskussioner. Och det är väldigt problematiskt. Jag har en klassisk... Ja, varsågod. Jag skulle nog ändå vilja propagera lite för den här historiska skulden. Jag tycker någonstans att den har blivit... ska jag säga, nedpratad som lite för ohet och att den inte är tillräckligt lockande för västvärlden att ta tag i, exempelvis att den är alldeles för tråkig och trist, helt enkelt trist sätt att se på den här problematiken, på något sätt att ge länder skuld. Men jag skulle ändå vilja lyfta fram den, för jag tycker att den är otroligt relevant. Jag menar, det är egentligen bara att jämföra med många andra typer av frågor som man har också gjort i någon slags god tro. Jag menar, på alla sätt som västvärlden på många sätt har dominerat andra delar av världen. Och, ja, men vi ser på andra mänskliga förluster som vi har sett liksom genom århundraden. Och där har man ju väldigt tydligt tillsatt diverse kommissioner och verkligen rätt ut, och man har sett den här skulden. Och jag tycker att det på något sätt blir det lite smaklöst att bara släppa det. Och på något sätt se att för att vi ska kunna locka de här västvärldens ledare så måste vi gulla med dem på något vis och glömma bort den här historiska skulden. Jag tycker det blir väldigt konstigt. Jag skulle vilja, ja. Det finns en klassisk dikotomi mellan orden hot och löfte. Klimathotet har vi hört talas om mycket. Klimatlöfte. Finns det något sånt? Och när jag frågar så menar jag förstås vad, och jag vill ha ett svar från var och en av er. Marco först. Ser du i dagens situation som är hoppfullt? Jag ser att man trots allt på allt fler fronter, allt fler länder, allt fler individer, allt fler företag liksom att röra sig i det man kan kalla rätt riktning. När man med rätt riktning menar att möta klimathotet eller ta an utmaningen. Och det är positivt. Ser du någonting i vetenskapliga data då? Finns någon kurva som är på väg åt rätt håll? Nej, alltså kurvorna pekar antingen uppåt eller neråt. Uppåt liksom när det handlar om atmosfärshalter och utsläpp och temperaturhöjningar. Neråt när det handlar om Arktis havsis, isdäckning, glaciärlängden och permafrostmängden och så vidare. Att de kurvorna pekar... Åt fel håll. Åt fel håll, ja. Mm. Hopp. Ja, det är faktum. Jag tror att det är ett faktum att det är möjligt att lösa den här frågan. Och jag tycker faktiskt rätt mycket forskning pekar på det dessutom. Och då talar vi kanske om den ekonomiska forskningen. Och det kräver naturligtvis en hel del beslut som i många sammanhang kan vara svåra. Många länder ter sig jättesvåra. Men det är möjligt och det går att förena med den ekonomiska utveckling vi behöver för att lösa andra viktiga problem som samtidigt måste lösas. Vi måste ju förstå att u-länder kanske prioriterar fattigdomsbekämpning väldigt högt, kanske högst av allt till exempel. Men det är möjligt att förena det här. Vi har de teknologier och vi kommer, som behövs, och vi kommer att få ännu bättre teknologier i framtiden. Så att det är inte oöverstigligt det här. Och jag återkommer till det lite grann. Det handlar alltså om att rikta in samhällets utveckling i en viss riktning. Det handlar inte om att bevara status quo eller någonting sånt, utan vi kommer att leva i en starkt föränderlig värld. Vi måste se till att den förändras i den riktning som är långsiktigt hållbar, och det är möjligt. Vi har de teknologier som behövs, vi har de styrmedel som behövs. Alva? Ja, det här tåldes att tänka på. I och med att jag representerar det jag gör så måste jag nog ändå lyfta fram någonstans rörelsen i det här som mitt hopp, det vill säga klimatrörelsen. För att jag upplever verkligen att vi på något sätt har gått mycket från det här. Det här är ju klassiskt att säga, men väldigt mycket från det här individfokuset och mycket, ja, men exempelvis att uppmaningen att sopsortera eller att stänga av lampan och så att säga, mot någon slags känsla av att ha fått nog av hur det ser ut. Och det tycker jag man ser i många olika områden, men att det också börjar märkas mycket vad det gäller klimatet, inte minst hos unga. Att det finns, jag skulle också säga att det finns, att man också har gått från att vara
kanske försöka vara de här ständigt glada och visionerande och ska säga, peppiga ungdomarna som vill inspirera till att också få en enorm ilska i sig, skulle jag säga. Jag skulle säga att civilsamhället och de unga har blivit argare på ett positivt sätt. Att det verkligen, det handlar om att sätta ner foten, och det tror jag verkligen behövs. När man ser på exempelvis de här klimatförhandlingarna så är det ju, det är så extremt många olika delar, och en stor del är också det som händer på något sätt utanför förhandlingar. Det politiska trycket från en opinion. Och den skulle jag säga håller på att växa. Och Lennart, nu får du sista ordet. Var ser du hopp någonstans? Jaha, jag tänkte bara på löfte, tänkte jag svara på. Ja, ännu hellre det. För att det finns ju ett klimatlöfte som ju är brutet, tycker jag. Och det är ju det som de rika länderna har förbundit sig att hjälpa fattiga länder med anpassning. Och det löftet har man ju i stor utsträckning brutit ju, på olika sätt. Och sen så kan man säga att om vi visar den vilja att faktiskt hjälpa till med den här omständigheten, så kanske utvecklingsländerna är villigare att göra de utsläppsminskningar som de måste göra framöver också. Så att det finns löften och brutna löften, och hoppet är väl att vi får det här internationella samarbetet. För att egentligen finns det ju ingen som helst gräns för hur mycket vi kan åstadkomma med samarbete. Och precis tvärtom. Det finns ingen gräns för lite vi lyckas åstadkomma och vi inte samarbetar. Så att samarbetet är på alla nivåer är fullständigt avgörande. Ett utomordentligt fint slutord från Lennart Olsson. Vi rundar av kvällens debatt i Lund. Debatten fortsätter dock både här och på andra ställen. Tack så hemskt mycket till er som har följt på sydsvenskan.se. Ni som önskar diskutera vidare på Twitter kan göra det under logisk hashtag debatt i Lund förstås. Välkomna hit också, ni som har tittat på tv en annan gång. Det är väldigt extra trevligt att vara här på AF-borgen när vi har de här debatterna. Vi räknar med att vi ses nästa gång efter sommaren med någonting helt annat. Jag vill också rikta ett varmt tack till den här fantastiska panelen och till alla er som kom hit. En applåd för samtliga. Tack och god kväll.